Blås på, sa man i Blekinge en gång i tiden. Ja. Det gjorde man. Det gjorde man. Ja, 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 ja. Så där har de pessimer. Ja, de har ju det. Fantastiska tider. Eller? Får man säga? Det här blir en, en vecka som blir händelserik utöver det vanliga. Det är alldeles säkert. Det är det faktiskt. Ja, mm. ja. Ja, ja. En riktig pangstart dessutom. Ja, Hollywood-dramaturgi så det räcker. Mm. Om det. Ja, optiken är magnifik. Ja. Det måste man säga. Knutna nävar och blodstrimmor på kinden. Vet du. Ja. Ja. Det är mycket speciellt, alltså. Får man säga. Mm. Och det är den femtonde... Juli 2024. Det är en ny vecka. Och som alla nya veckor så börjar vi med ett måndagsmys. <laughs> ett myllrigt Ja, det, det är lite vi får, bra. Vi får, vi får börja med att säga pang, pang. Ja, ja, det kan man nästan säga. och det är ju lite speciellt. Jag såg att Katarina Wikström där i Sundsvalls tidning hade skrivit en, en ledare då. Och, och den här gången ska, så sa hon att man skulle utgöra den förändring man ville se i omvärlden. Så, ja. <laughs> Ja oh, men det, det alltså, jag håller ju med henne det. <laughs> <laughs> Och sen skulle man hålla på med de här regnbågsfärgerna också så Det var inte riktigt lika lyckat tyckte jag. Men det kan, ju... Men det kan ja, ju... Man får vara glad för det lilla kanske så initialt. Jag vet inte. Oja. Jo men det får man ha Ja. Så vi... Tack Katarina. Ja. Eh... Tack. Mm. Ska vi säga också. Inte bara till henne. Nej speciellt inte nu kanske. Men nu är det fan med bra med att ha en spets på verksamheten. Det verkar precis som att det här håller på och, och liksom, Ja, vad ska jag säga? Egentligen? Det konvergerar ju ihop, naturligtvis. Det ser, ser vi. Och det, är på, det är på en del andra, lite mera dunklare, dolda sätt. ska jag väl säga. Och, och, men det kommer vi tillbaka till. Och det verkar ju som att de tänker vända rätt mycket upp och ner på Sverige. Det är mycket underströmmar allt som händer nu. ja. Mm. De lilla här nu. Och när de kommer i tid som utvecklingen sker i USA, ja då är det som det är den tidsanpassningen. den Då, har ja, då är det inte men... helt oplanerat. Nej, nej, nej det är ju inte det ju det det inte. Det är ju inte det. Och eh, som sagt, eh, största tack för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Och, som alltid det största och tack för gåvor på Swish och Patreon. Att ni fördjupar på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Och, och som ni ser har jag sällskap idag. Conny är återuppstånden. Jo. Från de dunkla skogarna i Värmland. Ja, vad fan. Först var jag ute på Kolfjällen i Norrland. Men fan, det var är... ja. en resa som tog Ja. kraften. Fantastiskt. Mm. Och många är ju lite sura på oss nu har jag sett i, i det finns ju ett annat sånt där. Och det, det var ju nytt. Ja, semitroll <laughs> eller demitroll kanske. Jag vet inte. Men, mm. men de verkar ju lite tjuriga där och tycker att och, och speciellt är det en del som har en fruktansvärt aversion eller fruktansvärd aversion mot det här med, med relationer och kommunikation mm. och självbetraktelse och det är inte utan att man ser liksom att det finns en anstrykning av filosofisk materialism i resonemangen. Jag Hems... tänkte just fråga, vad kan det bero på att de inte är så det första? Mm... Ja, man vet ju inte. Världen är full av mysterier. Men jag och hon nu kan faktiskt avge ett litet löfte där i de sammanhangen att vi kommer utveckla det där lite mer och Ja, jag vet inte. Vi kanske till och med ska spela in ett... Något mysigt på en trepartshistoria skulle vi kunna göra. Bara. Det tycker jag låter intressant. Ja. Ja. Om det var någon som missade det igår så kan man löpta den här. Alltså. Jävla inte en bok. Nej. Den ska vi prata mer om. Ja, och det, det, det fina med det där det är ju att det där går inte för så att säga, etablissemanget att säga så mycket om va. Ja, det var tråkigt för dem. <laughs> ja det kan man säga. Ja. Utan då är de tvungna att ge sig ut på den här eh, nattgamla isen. Ja som ett sluttande plan ser ut om då. Mitt hjärta blöder. Ja, ja det är tråkigt tror jag, det där. Det är ja. det faktiskt. Ja. Mm. Men, Men ju... vi gör den roliga. Ja det gör vi. Mm. Vad heter det? Ja, det... Vad är det vi ska prata om idag tror jag? Ja, vi kan väl prata om Donald Trump kanske? Mm. Uh. Varför då? Har det hänt något? <laughs> <laughs> ja, men så alltså. Men så att, att inte körde ett extra mys på det här är därför att man måste liksom samla in lite mera underlag. Alltså, nu be, befinner sig ju här, det här i en väldigt konstig situation med presidentvalskampanjen samtidigt och eh, av ja, den allt mer eh, grasserande konflikten mellan Obama-familjen och Biden mm. i det här. alltså det, det, det är lite speciellt. Och Trump han talar om attacken och höjda knytnäven. Han var tvungen, då eh, på natten till måndag, svensk tid, talade Donald Trump ut om mordförsöket i tidningen Washington Examiner. Verkligheten börjar <här> sjunka in nu, säger han. Jag tittar väldigt sällan bort från folkmassan. Om jag inte gjort det just den här stunden, då hade vi inte pratat med varandra just nu. Trump sa att händelsen hade fått honom att ändra i sitt tal på torsdag, som nu kommer att bli ett helt annat tal. Detta är en chans att få hela landet, till och med hela världen, att enas. Talet kommer att bli väldigt, väldigt annorlunda än det skulle ha varit för två dagar sedan. Mm, ja, tur då. då. Eh, Trump berättar även om hur han reste sig upp och höjde en knytnäve efter attacken. Energin som kom från folket där just i den stunden, de stod bara där, sa han. Det är svårt att beskriva vad det kändes som, men jag visste att världen såg på. Jag visste att historien skulle döma detta och jag var tvungen att meddela dem att eh, vi är okej. Okay. Ja, jag tror faktiskt att han visste det. Mm. Ja, ja, det känns ju som att det här... Eh, jag, jag, tror inte, jag tror inte det är arrangerat från Trumps sida. Så, det tror jag inte. Men däremot så verkar det vara... Eh, jag anförde lite tidigt där att det blir säkert lite tjurigt det här för några underrättelsetjänster. Och, och, och nu kommer det ju fram då att... Eh, ja, hela eller i alla fall till stora delar så gäller det då Justitiedepartementet, Department of Homeland Security. De... Ja, och, och, och sen är vi de här ä... Secret Service och inte med Ola Håkansson då alltså, utan... <laughs> ä... Men det är klart att Sverige har en grupp som heter det naturligtvis. Hur skulle det annars se ja. ut? Ja, ja, hur skulle det annars se ut? Mm. Och jag gillar det också med Secret och... Service initialerna. Ja. Ja, och sen, sen, sen är det ju det där, sen är det FBI då. Sen har vi ju CIA också. Och, eller förresten, de där 17 underrättelsetjänsterna. Jag vet inte riktigt. Det verkar ju vara väldigt rörigt. Det där. Och med avseende på den här presidentvalskampanjen nu. Ja, jag vet inte. Men, och, och sen finns det väl ytterligare en aspekt på det där, tycker jag. Om man tittar på Själva omständigheten. Är det så att en främmande makt befinner sig i det här och har lagt sig i på ett eller annat sätt då är det här definitivt en fråga för den amerikanska militären redan nu. alltså oh ja, det har varit så länge. Ja, jo alltså så. Det har... Men inte nu blir det nog mera öppet skulle på vilja ja Ja, ja, ja. Oh, oh. Det är alltså det här attentatet ska leda någonstans och det är inte till Donald Trumps stöd Nej, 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 nej. Det, det är väl så kan man säga. Och den här skytten då. Uh, Vad konstigt alltså. Innan vi tar han här, jag vet också i början när Donald Trump blev president då 1617. Då var det jävla tjafs ju om det här med Secret och grejer och han hade ju sin Security detalj liksom alls ville släppa. Och jag kan nog säga som så här som kommentar till hela det här spektaklet nu att jag tror inte att någon i Trumps säkerhetsteam får sparken på detta. Det tror jag. Nej, det tror inte jag heller. Men det finns nog andra som kommer att ryka på det lite. Det tror jag också. Alldeles säkert. Och, och jag skulle vilja påstå att det här finns ganska väl dokumenterat. Det tänker jag så mot emot. Nej. Ja, det tänker jag inte. Och, och när det gäller själva logistiken på plats då inom perimetern där, så, alltså området då, så, alltså skyddsområdet, mm. så kan man väl säga så här att när man går ut och säger att man har den nya och främsta teknologin i de här sammanhangen. Och, och så mm. blir det så där. <laughs> jag är inte helt säker på att det stämmer alltså. Och, och det, det hörs ju ändå ifrån folk som har jobbat i, i, i precis med det här alltså som mm. borde veta då, då hörs det liksom ganska så höga röster om att det här är ju något konstigt. Och det är konstigt med en mm. sån här grej att, att en skytt ska komma upp liksom fan mindre än 200 meter ifrån Donald på, på ett tak. Det är jättekonstigt. Det är konstigt ja. Mm. ja det är det. Sen kan de prata om skymmande träd och buskar buskad bara skär. Ja, ja, faktiskt. Och vi har ju under ett antal år fått höra talas om vattnet, att det spelar roll. Och det verkar ju göra den här, den här uh, Three Gorgeous Le Broke. Alltså. Ja, ja, det är första gången jag ser jag har gång se mm. den. Här. Jag ser det. Ja. det är en ganska stöddig vattensamling den här dammen. Ja, ja, frågan är väl om den inte är världens största. Jo, det är faktiskt så. Mm, När det ska gå så blir det fan blött efter. Mm, mm. Ja. Ja det där är ju lite udda faktiskt. Men i alla fall så finns det ju företagsintressen inblandade i det här naturligtvis. I, i, i transformeringen av vattenkraften och, och distributionen av den naturligtvis. Ja, konstigt. Alltså det är med, med, med kraftproduktion det är ju ett kärnstatligt område kan man tycka. Man kan tycka det. Ja, man kan tycka det, ja. ja. Konstigt nog så är det enskilda vinstmaximerande intressen som har hand om det. Ja, att inte, inte, är inte nog med vittra. det. Bakgrunden är nästan alltid bara ett. Mm. Mm. Ja. ja märkligt det här då. Ja, det där är ju lite svårt att och, och, och... Ja, det drar ju trängas. på lite och, och, om det liksom går på sådär och Man kan väl säga så här att i, i ljuset av det här vakuumet som blir på grund av det här attentatet mot Donald Trump så, så kan man väl säga att utrikespolitiken kommer nog att accelerera rätt så dramatiskt. Då då kan man väl se såna här händelser. För det är ju en rätt så stor historia då när världens största damm liksom börjar rasa och så bete sig. Mm. Det är faktiskt miljoner människor som ligger i farozonen. Ja. Och vi har ju påtalat det där för... Mm. Ja inte vet jag. I, I, jag vet jag tog upp det. Det kom tidigt mm. när jag lärde känna Det här med mm. de minera <laughs> dammar. Och så, att jag ska säga att jag har aldrig skänkt en tanko till det hållet. Men så fort man fick höra det så ja. ja. Det, mm. ja mm, det kan man mm. nog tänka sig. Ja. Mm. Ja, dammbyggargänget minsann, tycker Hasse. Mm. Flitiga jävla bävrar. Ja, precis. De har på som fan Ja, det har de. Och det är klart att om man som svensk inte har en aning om det här och så, då så kan man ju kanske bli ansedd som lite, ja, inte fullt i omvärlden. Alltså, de kommer att LJS. tycka Ja, det kan man nog säga. Precis. Som är riktigt Och, Ja, ryssarna matar på. Visste de det här? Det visste inte jag. Alltså, jag hade sett det i historieböckerna någonstans. Alltså. Och en, alltså på 15 juli 1240, alltså för 784 år sedan. Alltså. Så, så ja, var ryska styrkor då, Ja, från Novgorod då. Under befäl av prins Alexander Nevsky Vann över svenska, en svensk invasionsstyrka som hade invaderat Noggerhods territorium. Mm. Ja, nej, ja, nej. Alltså, jaha. Och, och, och redan då försökte Sverige då... Ja, vad ska man säga? Det är ju före allt möjligt, höll jag på att säga. Ja, det är ju före stormaktstiden officiellt. Ja, ja, så alltså det här vi är ju konstigt. Ja. Faktiskt, alltså. Mm. Det verkar ha legat varmt om hjärtat på svenskar att invadera och stjäla ryska naturresurser. Det verkar ha varit en favoritsysselsättning, lite av mm. nationalsporten nästan. Ja. Ljuga och bedra och plundra och härja och utnyttja och exploatera. Mm. Ja. Aftonbladet försöker se på lite grann här att förklara den här uppkomna situationen med lokal polis och skymmande träd. Alltså, Så kan Secret Service ha missat Trumpskytten. Verkligheten är nu den att det finns alltså i de här, i de här för att på bilden till exempel, eller inom perimeterområdet. Man kan vara helt säker på vem som har högsta bevakningspunkten. Mm. Mm. Och man ser till att man, man bygger sig så att säga Ner. Det finns ingen möjlighet att man missar sådana här saker. Det är helt Nej. omöjligt alltså. Ja, ja. det fatta till Och, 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 och till vet andra. ni vad, för ur ett ansvarsperspektiv så lustigt nog så är det så här också att i de här ja, riktmedlen alltså, om vi säger sikter då, så, här, mm. så finns det filmkamera. Mm. Det Jag finns tycker. mörkermedel och det finns alla möjliga varianter här. Man kan säga att det finns allt man kan räkna upp och förmodligen några till. också. Man kan säga att den yppersta tekniken finns det. Mm. <går> det kan man det? säga. Det kan man säga. Mm. Lokal polis på viktiga poster och ett skymmande träd. Secret service får hård kritik för mordförsöket på Donald Trump. Men tre nya uppgifter kan ge en förklaring till hur det här har kunnat ske. Ja, det är som sagt, det är, råder kraftigt delade meningar om det här. Och... Jag gör det Ja. Det där med att och, och, eh, nog inte skjuta preventivt utan order. Nej, men de har nog helt tillstånd där så hjälptillstånd. Nu står det visserligen, nu har ju det kommit upp då som en diskussion och eh, man har inte gett dem klartecken. då Och då undrar ju Värna av hur det här kommer sig. och eh, Det måste ju någonstans också vara så att det har pågått någon form av planering för att det ska kunna bli så här illa. Och det är den planeringen man är ute Och då kan man säga så här. Det är alltså mot en presidentkandidat det här sker. Mm. Och, och det i sig gör ju alltså under valupptakten alltså. Det gör ju i sig då att konstitutionen är utsatt för angrepp. Ja, mm. När inte val kan genomföras. Om mm. och, och man håller på att mörda presidentkandidat på det här viset. Alltså, det eller försöker. Mm. Mm. Och, och Det innebär att det här blir en angelägenhet på ett helt annat sätt. Nu har jag det visserligen inte. varit den angelägenheten. Har ju så att säga, ja, den har funnits på plats alltså, sen då. Det har den gjort, men den har blivit jävligt dold. Den, den, ja, det, ja, sen 6 januari då, 2021. Senast då. Mm. Och, och, ja, så säga, den gick, gick väl i verkställighet när valfusket var klart och sen så flöt de masken då, eller man, hur man nu ska säga. Den 6 januari. Det, det sjätte, mm. Och i, i en sån här situation, i den här valupptakten, i den här situationen, eller i det här läget i världen, mm. så, så kan man säga så här, då hände inte det där. Nej, Nej. Nej. Det gjorde det inte och förbannat så gjorde det Ja. Mm. Och... Hur kan ja, någonting hända som inte hände? Ja, det kan man fråga sig. Och, och överlag kan man väl säga, det finns ju ingenting som inte är eh, genomlyst i de här sammanhangen. Kan de ha gjort hur dåligt de vill? Men att de inte sköt ner den här då, då och, och istället sköt de ner en sänd med ett, ett skott rakt mellan ögonen. Jag menar, någonstans måste det ju ha varit så att eh, om det är lite grann som Magnitsky aktar. Va? Han var ju liksom, Magnitsky var ju då ryska statens bästa vittne Källare. alltså. Ja, visst. Mm. Mot Bill Browder. Mm. Ja, och han var alltså Bill Browders revisor, inte någon jävla advokat. Ja. Och därför tog alltså ryska myndigheterna livet av sitt bästa vittne? Ja. Nej. <laughs> Och här, här hade man någon som rimligtvis måste kunnat sagt någonting om varför den här tillställningen som han hade begett ut på. Varför, varför ägde den rum? Det första de gjorde då var att skjuta mellan ögonen. Mm. Och, och i de här sammanhangen så är det ju liksom... Ja vad ska jag säga? Hög, högprecisionsskytte skulle man ju kunna säga. Ja, ja, ja. Lite återhållsamt. Det, det... Men, men har de sån precision som man kan ta mellan ögonen. Då kan de ta honom i benet också. Ja. Och dessutom verkar det ju ha funnits flera skyttar inblandade i det här också. Det är väl inte första gången i så fall. Nej. Men. Och det är också någonting naturligtvis. Om det inte är en ensam galning mm. utan något större. Ja men då är det inte bara en skytt, absolut inte. Mm. Möjligtvis då du slänger fram med en skytt som får all uppmärksamhet. Det är ju ganska givet. Mm. Mm. Men, äh, nej. Ja. Det, är det, var något, det var ja. någon som frågade mig äh, igår, är det riggat det där tror du? Ja det tror fan det är riggat vare sig det var äkta eller inte så är det riggat det är helt säkert. Ja, ja. det är det nog men det, det kan ju vara så att det är en riggning i riggningen alltså. Det kan vara det. Ja. Och det, det kan, kan ha varit jävligt nära att, att det blev lite tokigt. Det vet vi inte. Det, allt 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 kan, det vet inte. Jag. Men nettoeffekten var ju given från start och därför så sa vi ingenting och, och lät då tidningarna själva föra till torgs då den här teorin och det här kommer ju faktiskt Donald Trump tjäna på. Och, och det var ju helt givet alltså så. Men, men det, är, det, är, det, är, det är för mycket att säga att de har gjort någonting, utan det, att man måste rensa nu i de leden och det är klart att den här typen av handgångna typer som håller på med den här typen av verksamhet, de ska man väl helst ha under uppsikt. Sex. Ja. Eller sex fot under jord. Ja. Den olympiska elden i alla fall brinner i Paris nu. Och med eller utan muterade hajar då. Det eh... kan tänkas brinna något annat i Paris från Lien också. Ja, faktiskt alltså. Och, och det där med, med OS där alltså. När drar det igång? dagar 12, mm. 12 dagar. Mm. Ja Det där är ju lite undligt alltså. och, och Det här sker, sker alltså igår, då då, eh, på Frankrikes nationaldag. Det är en helg som firas till minne av stormningen av Bastiljen alltså, den 14 juli 1789. Vilket eh, inleder eller inledde den franska revolutionen. Och den där rackan, alltså, det vart ju kapat ganska omgående, skulle man kunna säga. Kan man säga, ja. Det kan man säga. Ja. Jag undrar ju lite vad fransmännen får lära sig under det där skolan. Ja, det kan man fråga sig. Ja. på engelskspråkiga länder går den även under namnet Bastille-dagen men dock aldrig i Frankrike. Ja, och det blir stor parad istället på champs Mm. Det verkar ju liksom... Det är OS och det, det verkar ju gå ihop. Alltså det är ju en sagolik dramaturgi. Ja. Här hemma petar vi i moset och ja, fem kronor dyrare bensin med nya EU-krav. då måste vi, Kan vi gå med hårdare i EU, tror du? Nej det tror jag faktiskt inte men 5 spänn är ingen höjning så man de får komma upp till minst 17 spänn höjning alltså. Ja ja precis. Ja, precis ja, det. Alltså. Ja. Så. Mm. Ja. det händer inget som vanligt. Ja. Det, det, ja det är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Ja. ja jag vet inte. Och Donald Trump har ju som sagt visat att han har vid gott mod i alla fall. Och, och ja, vad ska vi säga? Han har kommit till Milwaukee där han ska vara med om det republikanska nationella konventet. Alltså. Och de kommer ju att nominer nominera honom till presidentkandidat. Och det börjar idag, måndag. Och då förmodar jag att de nominerar oss demokraterna också snart? Eller? Ja, det kommer de göra snart då. Och, och sen kan ju då Joe Biden går med flaggan i topp då, så att säga, och säga att han är krasslig och inte orkar mer. Och så vidare. Det är inte hans problem längre. då Det, här. Mm. Nej. det kan han. Vi ja. får se hur långt han kommer med det. Men det, är ja. det. och eh, Donald Trump säger att Joe Biden kommer att beordra justitiedepartementet att lägga ner åtalet mot honom. Eh, och Trump-Biden-kampanjen kan bli mer civil Enligt sitt alltså. ja, <laughs> ja. Eftersom han noterat Biden var mycket trevlig under deras senaste telefonsamtal. Alltså de pratar i alla fall då. Aha. Ja, det verkar ju så. Ja, då kan det inte vara så. Det var då. inte det första telefonsamtalet uppenbarligen. Nej, det, nej, nej, nej. Det var ju något annorlunda tydligen. Ja, men hur ofta och hur frekvent? Det vet, jag. Nej, det vet inte jag heller. Alltså. Och, ja, och den amerikanska presidentkandidaten hyllar arbetet från Secret Service-agenterna som eliminerar skytten Och det ska man ju göra i det där. Ja, han klarar sig, det var ju i hamn på det viset. Det hade honom. sett jävligt illa De... De ut om han gå gåpa och skälla på dem. Ja, det. det tog ut honom med ett skott mitt mellan ögonen, sa han till New York Post. De ja, gjorde ett fantastiskt det. jobb. Det är overkligt för oss alla, ja, det kan man säga. Det kan man säga. Mm. Ja, Mm. det. Ja. Det där är ju konstigt. Väldigt speciellt alltså. Ja. Speciellt är det. Ja, faktiskt. Ja, och, och sen finns det ju massa spekulationer i, i det här. Men... Det är nog så också att det, vad ska säga, det teknologiska utvecklingsklimatet i de här samman sammanhangen och, och förutsättningarna för forensisk analys, alltså att man ska kunna utkräva ansvar, den är, är nog lätt underskattad. alltså så kan det, vara, ja. skulle jag. Det, det är nog ofta så att folk vill ha ryggen fri själva också. Ja, om man utgår från sig själv så är det ingenting man har något emot, så det kan nog gälla för andra också. Ja. ja, men så kan det ju vara. Ja, EUs utrikesminister planerar att bojkotta utrikesmötet i Budapest nästa månad genom att, ja, att organisera ett eget litet möte i samband med Ungerns premiärminister Viktor Orbans möte eller besök i Ryssland och Kina, rapporterar politiker med hänvisning till EU-diplomater. På torsdagen rapporterade politiker med hänvis till, hänvisning till två EU-diplomater att EU-länderna överväger straffåtgärder för ungen och hotar med praktiska konsekvenser med, med det miss, över det här missnöjet med Orbans besök i Moskva och Peking. Och jag vet inte, efter att landet tog över EUs ordförandeskap. Om, och EUs utrikeschef Josef Borrell kallar sitt officiellt möte samma dag som Budapestmötet. Då kommer ministrarna inte kunna resa till Ungern, säger en källa. En annan diplomat sa till tidningen att EU vill skicka en tydlig signal till Ungern att man inte kan tala på hela blockets vägnar. Men de har ju sagt att han inte gjorde det. Ungerns premiärminister Viktor Orbán träffade nyligen Rysslands president Vladimir Putin och Kinas president Xi Jinping som en del av hans diplomatiska försök att öppna upp kommunikationsländer för att lösa konflikten i Ukraina. Några vill ha krig, alltså. Ja det som jag finner mest intressant nu är att alla de här världsledarna som pratar om fred nu har någon gång blivit kallade för diktatorer i media. Nu är det alltså diktatorerna som står och pratar om fred. Och de ja. demokratiska västerländska stormänskliga ledarna står och pratar om krig. Ja det är lite undligt alltså. Det är lite, så lite Ja, ja jag vet inte riktigt faktiskt. Mm. Konstigt, man, man vet ju att det inte ser inte så bra ut för sammanhållningen i EU i alla fall. Det vet man i alla fall. Ja, ja. det vet man. Slovakiens premiärminister Fico, där som nyligen överlevde ett mordförsök noterade scenariets likhet med attacken mot Trump. manus är det som en kopia. Trumps politiska motståndare försöker stänga ner honom. Och när de misslyckas hetsar de bara allmänheten tills någon ja, stackars kille tar till vapen. Ja det är ju den Den där ensamme galningen, finns han ens? Det gör han nog men inte så ofta som de påstår. Nej, mm. så kan det nog vara alltså. Mm. Faktiskt, det, det, oh, det, ja, det är ju precis som han fick att säga nu Det är samma ja. sak hela tiden. Det är alltid ja. en ensam galning. Ja, mm. och Biden fördömde det... skjutningen och kallade amerikaner eller kallade ja, påkallade för amerikanerna att vi måste enas och sa att det här går inte först. Det finns inte plats för våld i USA. Och det, det är klart att om eh, jag tänker tacka för kaffet så där och då är det väl bara att hålla med Trump då. Ja, ja, Borrell, Guterres, Modi, Netanyahu, Scholz, antagligen Sanchez, Vucic, Tokarev, Aliyev Ja, Sanda fördömde motförsöket på Trump. Ja, vad ska man säga? Vad skulle de säga? Ja, ungefär så. Det är möjligt att det finns de som, som ärligt tycker att det var ju tråkigt att de misslyckades men det kan de faktiskt inte säga rätt upp och ner. Nej, det kan de inte. Så, ja, Erdogan ja. fördömde kraftigt motförsöket och sa att Turkiet kommer att fortsätta stödja USA som allierad. Den argentinske presidenten Mille kallade händelsen en attack mot demokratin. Det ryska utrikesministeriet noterade att de i USA uppmuntrar uppvigling till hat mot politiska motståndare. Orban, Meloni och Xi Jinping förklarade för Trump stöd. Brasiliens president och Kanadas premiärminister kallade skottlossningen oacceptabel. Premiärministrarna i Japan och Thailand önskade Trump ett snabbt tillfrisknande. Elon Musk sa att chefen för US Secret Service borde avgå. Och, och Det här är ju konstigt för det visar sig då att det har kommit fram eh, läckta mejl. Jaså, alltså, jag har gjort det nu? Ja. Eller? ja, mordkomplotten, ja, precis. In, inom, inom, uh, FBI, inom FBI. Och, men och, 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 men ja. det, det inkluderar tydligen resten av de här underrättelsetjänsterna också? Har du, har du hört någon säga någonting om de någon där, typ som att uh, vad ska vi göra med dem där till? Sådär, kan ja, ja, det har jag faktiskt. Det var en ja. kille jag känner som ja, har ja, ja. några gånger. Ja. Men jag har aldrig förstått riktigt vad han menar. Så. Ja, nej, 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 nej. <laughs> Ja. Vi, vi är ja. överens om i alla fall att mord inte är det rätta sättet att lösa politiska tvister. Vi kan dock inte locka, låta bli att lägga märke till den hycklande enigheten mellan ledare och politiker. Eh, Miljontals vanliga människor dödade, torterade, våldtagna, misshandlade på alla möjliga sätt. Orsakar inte ett så unikt gnäll av eh, ja, misslyckad politik då, som försök till att äventyra. Ja, jag vet inte. Det är konstigt det där med våra politiker. Alltså de verkar ju inte vara där av rätt anledning. Nej och något jag noterar på det här inlägget, de har lagt det täckt alla, kanske. men jag ser ju här att det är inga skandinaviska länder som, har, som är med på den här uppräkningen. Också. Ja, vad konstigt. var konstigt. Vad kan det bero på tror du? Jo, beror på att de som har sammanställt det här har fördomar. Ja, ja med rasister alltså. Lite som faktiskt. Mm. Eller kommer... så vill man peka. Ja, så ja. Sen kommer Svenska Dagbladet att plocka fram en expert förstår du. Ja, men någon Tage Ågren eller Åström ja. Vem nu? Tage Åström. Och jag tänkte faktiskt direkt att om inte det är ett namn som Karl känner till. Det... det var också sånt alltså. Ja det var det. för alltså. jag måste ju känna att det är ett namn ja. som inte jag känner till. Ja, ja. Det där är konstigt alltså. Det är det man... och, och det här kommer nu. Mm. Ja. Vet ni vad? Var... Ja, ja, ja. Jag la en kommentar på det där alltså. Mm... Faktiskt. Det gjorde jag. Kom inte den upp då? Den måste ha kommit med. Nej, den tog den bort. Nej, nah, Det är inte säkert. Då får man trycka på mest relevant och trycka på alla kommentarer. Jaha, kommer den upp då? Det vet Bra. jag inte. Jag gjorde just det. Nej, Aj, jag Jag ser den inte. Ah. Nähe. Faktiskt, Vad skrev Nähe. du det för elakt då? Som de inte vill Nej, jag tog bara en... Ja, jag tog en skärmdump sådär av och... någonting som hände häromdagen. Mm. Mm. Och, och det här är lite speciellt alltså. Donald Trump, sköp, Donald Trump besköts från ett tak på relativt kort avstånd. Ett tak som polisen borde haft koll på, menar säkerhetsexperten Tage Åström. Tage Åström är gammal polis alltså, mm. hör till saken. Han har hållit på med infiltration av kriminella gäng. Mm. Det, ja. Tillsammans med kriminalunderrättelsetjänsten i Stockholm. Mm. Mm. Peter Rätz. Max Åström. Han känner till ordet hanterare, den här Tage. Ja, det gör han ja. Och häromdagen så dog alltså Dick Sundvall. Just det, det stämmer. Han som har skrivit boken om Peter Rätts, är den som har livit lite film. Och jag är nog mycket mer insatt i det här än vad kanske ja, någon vet. Ja, några vet ju det faktiskt. Men... Jag har mina ordningar. Men nu, jag vet att du är mer insatt i det här än vad jag är. Ja, ja, ja. ja och, och säkerhetsarbetet kring Donald Trump i samband med mordförsöket kallas redan för ett monumentalt misslyckande i amerikanska medier. Tage Åström, operativ chef på säkerhetsbolaget Skutus Protection, stämmer in i kritiken. Han var tidigare kriminalkommissarie hos polisen och har erfarenhet av säkerhetsarbete kring statsbesök och toppmöten. Ja, man har inte säkrat byggnaden runt omkring. Det, det här är en byggnad som ligger otroligt nära utifrån ett säkerhetsperspektiv, säger Åström. Och det här... Ja, det bör man kunna skydda sig emot alltså. Och, och det är väl ingen snack om, om att tag i, i det här är, vet vad han håller på och snackar och boller, om. Alltså. Mm. Men att, att två dagar efter Dick Sundvall omkommer i en trafikolycka då. Mm. Eller hur det nu gick till, det vet inte jag. Men, men, men det jag vet i alla fall, det är, är att eh, Tage Åström och Olle Liljegren var kommissarier i det här. Och det här med att plantera heroin på Gotland som Götblad gjorde karriär på. Och allt det här, det var ju liksom ett rätt skitigt bygg skulle man kunna säga. Och jag skulle, jag skulle säga så här. Att taget kommer i det här, här och nu. Det har ett samband med att Dick Sundvall dog eller vad han gjorde. Mm. Det vet inte jag. Äh, whatever. Ja. Och jag tror, på den tid när det här vecklades upp så tror inte jag att Dick Sundvall kunde, eller fick skriva allt. som skulle Det där skulle väckas bara att det fanns. Mm. Och det skulle bli liksom väsen kring det här och så vidare. Mm. Mm. Jag tror att det där är mycket större. Och jag tror att det här med verksamheten som kriminalunderrättelsetjänsten höll på med då det var en riktigt gosig alltså. Uh. Det håller jag inte för omöjligt. Nu. Nej. För när över ett kilo heroin inblandat som plantering, ja, men då är det inte litet. Det... Nej, det är ju inte det. Det är en jävla massa heroin faktiskt. Och, och, och jag vill nog påstå att det finns rätt många i den svenska förvaltningen som är inblandade i det här. Det måste det vara, mm. annars går det inte. Det är väl också därför det är så jävla obehagligt tyst i det här jävla ja. och, och På tal om den obehagliga tystnaden så kan man väl säga så här att eh, Yrke bakom Stefan Holgersson, där den där rapporten. Mm. Har jag pratat med någon som har läst den. Okay. Och den förefaller inte helt ägnad åt att skapa glädje. <laughs> Inom koren så att säga. Nej. Ja det vet jag inte. Är ja, det som det står i det, det ja men det står ju mer eller mindre mm. där också, precis som allt annat i det och det ska och, man ju inte vara. Och, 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 och då låter det. man alltså Tage Åström säga en sån här grej. det här får inte hända mot Donald Trump. Det här attentatet hade inte inträffat om man hade gjort sin läxa. Eh, eller det hade i alla fall blivit avsevärt svårare. Hade taket varit säkrat, kanske till och med eh, om det funnits prickskyttar från Secret Service där, och det fanns det ju. Då hade han inte haft tillfälle att göra det här överhuvudtaget. Men det fanns det ju. Ja. Men tydligen knalla runt den med en stege ja, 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 Trots att folk tydligen såg honom och påpekade detta ja. för poliser och Secret Service. Och, ja det är ju det, jättekonstigt alltså. Det är konstigt det är det faktiskt. Ja. ja det finns en kategori attentat som är extra svåra att skydda sig mot när en ensam person lyckas ta sig in i en stor folkmassa. Ja tänker ja, så. Det kan man inte säga emot. Nej, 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 nej. Mm. Men igen som sagt. Ja, ja, det är alltid en ensam gård. Jag börjar bli lite jävla less på det. Ja ja det ja. ja, ja. Liksom. Det är... Och FBI stöttade ju Secret Service i det här lägger man till här då. då. Och, och Secret Service är en del av den amerikanska polisen som ingår i det. Ja. DHS då, Department of Homeland Security. Den viktigaste arbetsuppgiften är att ansvara för säkerheten för USAs president och vicepresident samt före detta presidenter och vissa president och vicepresidentkandidater. Vice ja, vad ska man säga? Men när myndigheterna höll en presskonferens på söndagen var det FBI och delstatspolisen i Pennsylvania som svarade på frågor. Secret Service deltog inte. Medierna frågade bland annat FBI-agenten Kevin Roderick om han blev överraskad över att något sånt här kunde ske. Jag blev överraskad med detaljerna kommer att komma fram senare under utredningen. Secret Service måste svara på den frågan, svarar han och förtydligade att FBI bara var med som stöd. Ja... Jag Moralist, du då ja, Jag vet inte vad det var för stöd. <laughs> ja. Darra på vapnet, kanske. ja Det är så konstigt, är. alltså. Ja, ja. Mm. ja. Jag är nog rätt så säker på att det här blir rätt så rätt rörigt för underrättelsetjänsterna. Det kan det nog tänkas bli. Ja. Jag mm. kan också tänka mig att det kanske är lite men det poängen. Och om, om man inte kan lita på dem i de här sammanhangen. När det gäller ens då upprätthållande av all, all, ja, allmän ordning, jag på att, säga, men att Att inte, ja, landets ledning blir mördad hipp som happa mm. Då känns det, då måste man helt enkelt, då får man nog ta in reguljär verksamhet för det. Ja. Mm men Kan inte de ena så får de ersättas. Alltså ja. om, om någonting måste bli gjort liksom. Så, och en en grupp inte klarar ja, av det. Secret Service hade, ja. ett, Secret Service hade tydligen ja, mållåsning på andra. 40 sekunder före första skottet avlossades men avvaktade. Okej, okay. vi lade honom en chans till. Det? <laughs> Ja, Jag vet inte, konstigt alltså. <laughs> ja, men det är ju så naturligtvis det första som dyker upp för folk som hör detta. Mm. Mm. Och det ja. är, kanske är någon har tänkt att det ja. skulle så. Och, och konspirationsteorierna flödar efter skotten. Ja men det är ju ganska bra om man försöker undvika det där då liksom och ja, ta tack. lite kallt i det här istället och konstatera det här och det här har ju faktiskt hänt då. Ja, och, och det här verkar ju otroligt konstigt med hänsyn taget till vilka omständigheter som har förelegat i sak. Alltså. Mm. Det här kan ju inte hända. Nej, Nej jag har ändå gjort det. Ja. Sociala medier svämmar över av konspirationsteorier efter motförsöket på Donald Trump. Det handlar om falsk flaggoperationer, Joe Biden och den djupa staten inom citationstecken. På X trendar ordet iscensatt näst mest efter Trump. Ja, det dröjde inte länge efter de här skottarna avlossades mot Donald Trump i Pennsylvania som desinformationen och konspirationsteorierna tog fart i sociala medier. Ja, En del påstår att det är en falsk flagg-operation som Trump och hans stab själv ligger bakom. Nej, det tror inte jag. Inte fullt ut, och, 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 det ska man akta sig för att säga, alltså, skulle jag vilja påstå. Andra beskyller Joe Biden för att ha beställt ett mord på sin motståndare. Och Det vet inte jag, men det sägs ju det att det finns andra som har beställt mord. På allt ifrån kockar till. Ja, jag vet inte vad alltså. Valarbetare. He, ja, valarbetare jag till exempel. Och hela raden med Whitewater där var ju en sån där. Mm. Kommer du ihåg det flipperspelet? Nej, men du har pratat om det förut. Ja, ja. ja vad konstigt. Ett helt skojsigt mm. flipperspel. Det var rena skämtet när man såg det där första gången. Ja, sen så har jag säger aldrig sett det, men jag gillar ju att spela flipperspel. Alltså. Ja. Jag tillhör ju flipper-generationen precis som du ja, ja. mm. och, och Ja, kort efter skottlossningen antydde det och Mike Collins att Biden direkt eller indirekt bär ansvar för händelsen. I någon mån gör det som så att säga högst upp då, men äh, som president man. som man ja äh, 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 alltså, äh, äh, äh. mm. Joe Biden skickade beställningen skrev han ett inlägg på X som har nått miljontals, jag vet inte det verkar mer som att Hillar ligger lite i märket nu, men det får vi väl se hur det är med den saken mm. ja och Han krävde senare att presidenten skulle ställas inför rätta för att uppvigla till mord. Eh, även den republikanska senatorn Tim Scott har hävdat att mordförsöket har underblåst och stöttats av den radikala vänstern och medierna. Mm. Ja. Så kan man naturligtvis säga efter, eftersom retoriken är vad den är, men det går väl liksom. Det är väl ja. ingen av lägren som har uppfört sig sådär jättebra rent retoriskt och undvikit massa Nej. Vålds våldsretorik eller och kallar kalla mm, mm, för nafister mm, och Hitler och fan och hans mormor. Ja. Experter uppmanar till försiktighet. Stanna upp. Verifiera infon. Gör inga antaganden. Nej, men, men resonera på saklig grund. Gör det. Mm. Mm. Skapa logiska kedjor. I det här är det rimligt att det här. Nej det kan inte vara rimligt. Äh. Jag kan berätta vad jag gjorde på, jag var uppe när det hände så jag var på nätet när det skedde, när de och så. Äh. så. Gick man och la sig, när jag vaknade dagen efter, du vad jag gjorde då? Äh. Jag gick ut och plockade kantareller, äh. Äh. Just för att det där får lugna sig. Äh. Ja, jag låg rätt så lågt också. Mm. Vi kommer hur som helst få se en stor spridning av desinformation om vem som ligger bakom skjutningen och vem som genomförde den och eh, händelserna som ledde fram till det här ögonblicket. Sammanfattar man här. Och det det är väl en, låter precis. väl rimligt? Ja. Mm. Jag skulle vilja tillägga att till slut kommer vi också få se en stor spridning på det som inte är desinformation. Ja, det är det. så är det. Men först får vi desinformation. Ja, precis. Alltså. Mm. Mm. Ja. Ja, det, är, det är lite udda. Och, och ja, sen har vi lite stretching då som man måste ha för höftböjarna. Eh, ja, vi, det kommer in och hoppar in sådär mellan varven. Ja. Och ja, när alla skiter i underlivsporslinet alltså. Ja men ja. Då, gör de, då har de inte fattat vad ett underlivsporslin är till för. Där skiter man inte i. Det man sig. I. Ja precis, men det är modernt kanske. Mm. Uh. Ah. Och, och Ryssland anser att det var helt uppenbart att Donald Trumps liv var i fara. och Efter ett antal försök att eliminera kandidaten Trump från den politiska scenen, så, ja, först bestående av ja, juridiska instrument, rättegångar och åklagare och sådana här grejer. så, ja, och det gick ju liksom inget bra alltså. Och nu blev det fysisk våldsverkan som kom på. Sen när det här inte går heller då får det helt fan bli krig alltså. Och till saken kan man säga Som det är Ryssland här som uttalar sig. Det kan man också säga bara dagen innan eller två dagar innan. Då hör jag Lavrov. Eller när fan det är. det. Men första gången har han det handlar om Bidens hälsa ja. Ja. Ja, det var för, för Första gången säger han att djupa staten och västlig media har dolt Bidens tillstånd. Ja, så. hur länge som helst ja. han, det är inte det som, jag visst så är det. Men han säger alltså djupa staten rätt upp och ner nu. Mm. Mm. Ja då gör han ju det. Ja då gör han ju det. Här i ja. det här landet som inom så nämns den fortfarande i något citatstecken. Och Mordförsöket på Donald Trump har gjort försök inom, Dem inom Demokraterna att byta ut Joe Bidens och presidentkandidat att De har lagts på is. Då. Det uppger flera källor för NBC. Alltså. Jag tror det är över. Momentum har gått förlorat, säger en källa. En strateg inom Demokraterna säger att det kommer att vara mycket svårt i nuläget att ha en offentlig diskussion om Bidens framtid när allt fokus ligger då på Donald Trump. Mm. Den är nog dessutom hyfsat utstakad ändå, så det är inte så mycket att säga. Nej, ja, precis. Men, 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 man, man kan ju nästan se det. Nu skapas det ju ett vakuum, som jag sa nyss. Här, att det, mm. och, och det är ju så att säga, ett ganska starkt läge då för en geopolitisk acceleration i händelseutvecklingen. Mm. Och, och, då blir det ännu mer stressat på hemmaplan. Så är det. Mm. Och, och då blir det ännu roligare och, och lustigt att se när, när Helare och Big Mike ska, ska bli president. på sämre ska de inte bli Johan. Eller vad han blir ja. kommer och jublar, alltså. Ja, precis alltså. Ja. Ja, ja, det, det är lite dråpligt, det får jag säga att jag tycker. Ja, det är inte utan att. Ja, och, och ja, Jenny Norberg där, hon har lite tjurigt faktiskt. Hon får ta ner flaggan ordentligt då. Och... Ja, jag kunde inte läsa artikeln. Nej, näh, men alltså stryka flagg handlar om alltså. Att ja, hon får är... om på stryka flagg och jag förklarar vad det betyder. Då. Oh, jag ser ju ja, din lilla ingress den här, ja, ja. Från artikeln. Ja, nej, det där var, det är ju liksom inte det. Ja sura druvor. Det har väl aldrig varit imponerande i de här sammanhangen. Nej nej, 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 nej. Och som sagt den lilla boken om relationer som Conny höll upp, eh, är bra att ha med sig i, faktiskt alltså. Mm. Mm. Det är bra. Och tröjor med skjuten Trump till salu mm. två timmar efter att Trump blev beskjuten alltså. Företagsverksamheten tryck... är på topp här i världen. Ja. Faktiskt. Ja. Mm. ja, jag vet inte. Försäljningen startade till och med innan många regeringar runt om i världen hade hunnit reagera på händelsen. En av säljarna på Taobao säger till South China Morning Post att de började trycka tröjorna med bilden så fort de hörde nyheter om skottlossningen. Ja, det ja, bra att det inte var före som du skriver där alltså. Ja, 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 vad fan det Ja. Vad, ska man säga? Vad ska man säga? Jaha och Elon Musk stämmer EU. Ja. Hur ska det gå för EU? där. Ja men eller hur? Ja i alla fall i nuvarande form och tappning. Ja. Så är det ju. Ja. ja. Jag menar att vi kan behöva någon... Ja, europeisk samarbete mellan någon nation och mm. länder som finns. Ja men det är väl ganska givet liksom. Det är bara en fråga om hur mm. det ska organiseras och så. Men som sagt då den, Nej, som det är nu ska det inte vara. Mm. De intressena som ligger bakom. Och, och, ja. och, och vi ja. kan nog inte förvänta oss att Donald Trump gör någonting annat än att försöka ena befolkningen nu. Nej. Faktiskt. Det är det som måste till naturligtvis. Mm. Inget an Det finns inget annat. Och sam samtidigt och som man gör det så, så måste det ju så att säga bli än mer osmakligt mm. att eh, lägga sitt stöd hos det politiska etablissemanget i övrigt. Så det ligger liksom i sakens natur vad som kommer nu helt enkelt. Så kan man uttrycka det. Och det kommer då ske med en, ja, framför en fond då, en fondvägg eller vad ska jag säga, en kuliss av att det håller på att bli världskrig. Ja, precis. Och inte bara världskrig, kärnvapen, världskrig. Kärnvapenvapenvapenkrig, hela universum Det är kärnfulla tider nu helt enkelt. Ja, ja. Och ja, vad ska jag säga. Och eh, Erik Bergin, Svenska Dagbladet, nu kan Trump bli oövervinnlig Och, och ja. Ja, det kan vara med Det var svårt att... Och ja, med de, de här bilderna kommer igen. Nu omgivna av livvakter med lite blodstrimmer där. Och ner ja, på ja, lukten, ja. till och med den upp och ner på vända flagga ovanför. Ja. De, här, de där pengarna, de, eller vad säger, de där bilderna kan du inte ens betala för. Liksom. Det, mm. De är ovärdliga i detta. Ja, det just... och sen kommer det. Det, upp... som man säger. det blir en symbol mm. ja. en och så. Mm. Och, och sen blir det jakt på röd oktober kommer upp i flödet. Jag vet inte. Kan det komma någonting med ubåtar nu tror du? Kärnvapen? Inte nu, men senast i oktober så lär det nog ja. lite. Ja. Ubåtar och kärnvapen. Och, ja. Ja, kommer... Du tror inte det drar på nu då, i samband med det här? Det är inte alls omöjligt. möjligt. Mm. tror inte det första oktober, bara bang blir det... Nej, nej, något nej, något nej men jag, det jag tror att det... är... överraskningsmomentet det är, är ett överraskningsmoment om det ska ha någon effekt. Alltså. Mm. Ja, konstigt alltså. Och, och bland rolldeltagarna där, eh, Ja, Sean Connery och... Scott Glenn, och James Earl Jones, och Sam Neill och Alec Baldwin också. Är det? Ja, Baldwin också, ja. Som mm. grät i rätten häromdagen när han blev frikänd från den där skjutningen. Ja. ja Det här blir ju en riktig pangstart på veckan. Det måste man säga alltså. Ja, ja det tycker jag faktiskt. Det, är. Ja. Fakt. det känns precis som det lades in en högre växel nu. Ja, det fan precis det. alltså. Det är... Stoppa pengarflödet till rysk oligark från svenska fabriken och där ser man fyra skorstenar. När man kommer då ja. söderifrån in mot Sundsvall och där ligger Kubal alltså. Ja, man har och, och, de är på, det är sett lite om då när man kommer, ja, dem, speciellt på kvällen när ljusen här är på. Ja, det här bör, det bör tas över av svenska staten anser artikelförfattarna och det kan ju vi faktiskt förstå och sympatisera med. Att man tänker. Och varför? Ja, det blir ju ingen dålig affär för ryssarna. Så. De har väl andra saker som är, står svenskt namn på. Som... Man kan säga så här. Man, man köper garanterat bra pengar för dåliga. Det är det minsta man kan säga. Alltså. Men, men sen, sen kan man ju ja, kanske tänka sig då att det finns ytterligare en fas i det här då. Det är att man under förespegling att det här är ju av centralt strategiskt intresse för landet. Alltså en kritisk en produkt. Alltså. En kritisk strategisk produkt i det här. Och det i sin tur innebär att om det är så att det är samhällets väl och ve som står för dörren. Och det kan man ju Man kan ju stifta en sån reglering eller så här. Och för, för att kunna göra det, det innebär ju då att i andra sammanhang så kan man ju säga då att tja, man kanske inte ska gräva upp hela landet och skeppa det utomlands. Så där. Det, verkar inte, det verkar ju ligga att vi har någon mark kvar att gå på. Det verkar ju ligga det, i allas intresse. Det underlättar ju om det inte ska bli en ren sjönation då. Liksom. Nej, nej, precis. Ja. Det är alltid kul att ha lite fast mark att stå på, ja, så, så det är möjligt att man har tänkt sig då i en förlängning då att då, då kan man ju till exempel då en sån här miljötriller eh, då, eller vad ska vi säga, <laughs> miljödramaturgi då när eh, ja, gamla superfosfatfabriken uppe i verkar hissade i lite kvicksilver. Botten. Ja, inte botten. bara det. det, nej. det ja, alltså jag tänkte så här att då visade det sig nog med ganska stor säkerhet att det är ju egentligen radioaktivt metallskrot i det där egentligen i de där tunnorna och det vill de helst inte ha fram den här radioaktiviteten och då kommer alla undra var fan kommer den ifrån egentligen? I unga verk, Jo, det kan vi tala om alltså. Det kan ja. vi faktiskt <laughs> tala om, ja. Det är ja. vi ge oss ett öra bara. Ja, men, men för att det här inte ska bli så lätt att hitta va? så vi, visste man ju redan innan också att man från, ja, Superfasatfabriken och andra. Det var ju ett företag inom Wallenbergsföretaget, Det annat var ju SCA då, som man startade också. Och, och där körde man ju piperna rakt ut i Sundsvallsbukten. Med, med, med den här restprodukten, alltså, cellulosa och så vidare. Det alltså fanns ingen Nej, vi... och, och det visar ju sig att det där innehåller ju PFAS-ämnen som fan. Och det där är lagret i Sundsvallsbukten, eller vad ja, vi kallar det för bukten, då. det är ju rätt så tjockt alltså. Så det är därför de inte kan räkna hur många tunnor det är. De där rör sig upp och ner i det där konstiga, eh, ja vad ska man säga. Moraset. Ja eller kladdiga, äckliga, liksom, konstiga. Klägget. Ja och tittar man borta vid Svartvik och där då ser man ju för fan. Alltså man kan ju se på en mils håll att det liksom är, det där verkar inte någon miljöbra liksom. Det är så alltså? Ja fy fan alltså. Mm. Det där är, är speciellt och, och det vacklas lite här och var nu i och Inte minst för Northvolt då, som har lite otur med Volkswagen som är huvudägare. Där, som in, funderar på att det verkar ju farligt det här med de här olika konstiga sjukdomarna och dödsfallen och allting. Och, och, och ja, jag vet inte. Det verkar jättekonstigt. Och, och, och nu verkar man helt enkelt... Ja, man sett, in, tillsätter en insatsstyrka alltså. Om man ens ska ha med de här att göra. Tänka alltså. alltså Den här, här gröna eller vad ska man säga miljöomställningen. Det verkar ju mest alltså. Vad ska jag säga. Det är design att få bli riktigt, riktigt dåligt. Så ja faktiskt alltså. Mm. Det, det, det är ju så. Ja det, det är som gjort alltså. Det. Mm. Ja. Det som det kommer att kosta skattebetalarna vindenergin också. Mm. Ja, och bra. Det, det ställer till i det här landet. Så är de i så är ju plånbokskära, så det är det. på får men, men det verkar ju så. Tänk dig hela den här miljörörelsen. Den är ju global, alltså klimatsekteriet, klimatsekterismen där. Vilket de är det helt, helt som att inte kritisera ja. krig heller, för det förstör inte miljön. Nej, ja. det är miljövänligt. Ja, mm. så är det faktiskt. De är certifi certifierade. Miljöcertifierade. Miljö miljö ja <laughs> Men alltså det är ju jättekonstigt. Nej, det är inte jättekonstigt. Det är helt jävla jämnt. <laughs> ja, man kan ju tycka att, det var för att bara skriker de inte? Ge fan i att sabba alltså planeten med ja. era jävla krig, va? Ge fan i att spränga sönder jorden. Det är inte miljövänligt. Nej. Nej. Ja. ja, och ja, det verkar ju som att när James kommer då i kongressen, han han kallar ju in då den här Department of Homeland Security eller vad säger jag, Secret Service-chefen då, stanten ja, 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 ja. Ja. ja, men det kommer ju liksom, det kommer ju direkt. Och, och vad ska man säga, de som är riktigt initierade i det här i de här sammanhangen och har, har tillgång till klassad information och sådana grejer. De, ja, vad ska man säga, det här, det här ser märkligt ut alltså, det kan jag garantera. Det här ser märkligt ut. Mm. Faktiskt, alltså. Ja... De kommer honom, en flitig snubbe. Mm. Voluntary appearance var det, ja. Mm. Ja, det är väl bra om man får komma frivilligt. Jag tror inte han är så dum som säger nej. Nej, det är inte läge för det nu. Nej. Och dessutom han ska väl in där för att det ska ytterligare optik till. Mm, mm, alltså det. Mm, mm, och man kan väl också säga att han kommer dit eller vägrar gå dit så blir det ju optik. Och optik. Mm. Men han lär nog gå dit tror jag. Ja. Han har ju suttit där för och sett ut som en jävla idiot och stammat. Så det, mm. han är ju bra. Ja mm. Jaha och eh, Robert F det där och vapenhandeln och hur mycket pengar vi lägger på vapen och så där, Det är konstigt. Då skulle, skulle USA vara jävligt nöjda om man körde lite repris på Grisbukten? Nej. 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 Skulle han inte nej. Så det går ju inte. Nej. Och ja, Biden han är ju lite så där vimsig, tycker jag Kennedy här, för han förvirrar sig och blandar ihop namnen Zelensky och Putin. Och det var inte bra. Alltså. Och, och det enda som man inte är förvirrad omkring det, det, det är ju det här med att ja, sälja in kriget alltså och, och framställa Vladimir Putin som nästa Hitler. Ja. Jag vet inte, verkar det så bra? det där Nej, tycker jag inte. Man, alltså, det är det som är västvärlden är, van. Det är ju så, västvärlden Ja, agerar ju politik alltid gjort. Men att de just kör dit den här ubåten och... Jag tror att det kommer lite sådana här Röd oktober-grejer. om väldigt konstigt. Jag vill att det ska vara Hajen-musik också. Vi får la i oktober och så spelar Hajens filmtema för dig då. Jag satt och nynnade på den här här. Sen kom det ett inlägg då, förstår du, i flödet. Mm. Och, om den här han som spelar den här Quint. Ja, okay. ja, ja, ja och, och, och de grejerna som var kontroverserna kring allt det här. Och, och det var några jävla kon kontroverser som uppstod. Han verkade liksom... Men han, han verkar ju ha förstått en massa saker som... För det som hände sen efter hajenfilmen filmen om man ser vad opinionsbildningens effekterna blev av det där, det var ju att det, det... skulle inte vara så mycket hajar och badstränder i kombination, kort sagt. Alltså. Mm. Det blev lite hajskräck efter den filmen, det är ju helt säkert. Ja, mer än innan skulle man kunna säga. Mm. Ja, det kan man faktiskt säga. Ja. Det är helt säkert. Ja, faktiskt. Alltså. Och alltså. Lloyd Austin, alltså. Han, han, är jättekonstigt. Han, han håller på med någon sån här backchannel historia han också. Och, och Då undrar jag vänna Vårding, hur många sån här backchannels finns det egentligen? Ja, är det någon mm. som vet det? Ja. ja. Och det är inte första gången vi, vi får... Uh... Det är bara några veckor sedan Max alltså som fick en, ytligare, en annan blinkare om att de faktiskt pratar med varandra. Ja. Så liksom, och att det är viktigt och att de håller upp Ja. Och, och om vi tänker på den här filmen då, Sum of all fears. Mm. Också Tom Clancy alltså, precis som Jakten på Röd Oktober och mm. eh, Red Storm Rising och det finns ett antal sådana där. Och, och de här, eh, ja. Alltså man, så här retrospektivt om vi tittar bakåt nu de här. Ja, för att säga det är 40 år alltså tillbaka till 80-talet. Så kan man ju säga så här då att det verkar ju helt otroligt alltså. Att de lyckades köra den kulissen så länge som de gjorde. Mm. Med hänsyn taget till vad som framkommer nu och hur det här börjar se ut. Du måste, du må, det måste, det man jag menar så här, det man, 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 man måste ju Ja, beror på att alla var jättesnälla och hedliga då eller också så var det redan då så in i helvete jävla korrumperat så det liknar ju ingenting alltså. Det kan man nog utgå ifrån ja. Ja. Faktiskt. Alltså, jag får allt svårare att tro att familjen Wallenberg, eh, toppskicket där alltså, egentligen har haft eh, full, <hör> <hör> fullt roderutslag på visat fullt roderutslag så att säga. Ja visst, ja. mm. man, man kan nog säga att in, innan det de hade nog ganska bra generationerna innan den som... Peter Wallenberg verkar ju ha uh, varit ja. någon form av... Uh, eller här. Ja. Alltså. Mm, helt klart. Mm. Helt klart. Och sen efter det så visst, de kanske har stått i rodret och styrt men de har fan haft en lut som har gett Grafman 12. Ja. Ja. Och det här måste ju liksom ha hållit på... Ja. det är konstigt alltså. Ja, alltså det måste ju ha... Det måste ha hållit på sig senast slutet på andra världskriget alltså. Ja, det måste det ha gjort, ja. Mm. Men, men, men he, frågan är ju alltid det här då, liksom, vad fan, om ens hälten Och det vi säger är sant, om vi får något och sånt där, och även om de förstod det, så hur fan ska de motverka det? Utan kommunikationsmöjligheter i... Nej, det går, inte. I, på det går, håll, nej, det går inte. Det går men, inte. Fan, det är svårt. Mm. Det är ju så. Oavsett vad de visste liksom, så de var fan tvungna att hålla sig lugna tills det, tekniken fanns. Så de ja. kunde nå ut. Ja och ryska Fartyg i, i Kina och... Deltar och kinesiska stodoter i Belarus. Ja ja, ja. <laughs> ja. ja. Då är det ju så. Ja och... Eh, Vladimir Putin kallade västvärldens stora misstag bristen på reaktion på den ukrainska arméns direktattacker mot kärnkraftverket Zaporizhia. och och det här är deras stora misstag. Vi kommer ihåg det här igen. Vi kommer att prata om det här mer än en gång. Mm, det. Och Det ska man nog ta fasta på när han slänger ur sig en, en sån så säga, specifik eller avgränsad information. Mm. Vad kan det här vara för någonting? Vad kan man göra vid den här reaktoranläggningen? Är det så att man anrikar? Är det så att man säljer det här anrikade Uranet? Är det, eh, ja, har man... Vad är det som har hänt här egentligen? Det vet inte jag men är, man ska inte utsluta sådana teorier. Hur konspiratoriska de här marken? Mm. Och då, och då, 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 då kan man väl säga så här när det gäller Ukraina och kärnkraft så är det ovillkorligen så att det blir någon form av fråga för Bränslegatan i Västerås. Oundvikligen ja. De har ändå varit med sedan säga. Ja. Ja i alla fall då. Tjernobyl i alla fall då. Den vi fick med Beckerälgarna. Ja på tal om att Ja. Och producera saker på mm, vissa ställen. Mm, mm, mm. Ja. Och slaget vid Kursk var ganska så rejält också. Där. Det är många sådana här historiska tidpunkter som kommer nu här. Faktiskt. Och det är naturligtvis jag inte, för jag menar ja, historiebeskrivningen som har varit och är, den inte ja. riktigt riktigt inte riktigt Mm. Så det, och, det, alltså det kommer ju bli historierevision de närmaste åren. Inte minst ja, fast, fast jag tror att, jag tror, jag tror alltså att man kommer så att säga, sätta lite heder i det här med avnazifiering, neutralisering och ja, alltså avrustning. Inte mig emot. Och, och därför så tror jag också... Det, det blir ju liksom mycket med det här med nazisterna. och vad... Vad, vad var det här för någonting egentligen? Och, och det finns ju massor, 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 eller oändliga mängder nästan i alla fall, som väntar på att avhemligas information. Mm. Så är det. Mm. Och det, det kan inte bli roligt alltså? För svenska inte för alla. Nej. Nej, faktiskt alltså. Kanske inte ens för någon att det blir roligt så alltså. Nej. Det blir bra bli det? Men roligt. Ja. Ja. Det där, det där är, mm, det är speciellt i alla fall. Och eh, ja, utreda Kinberg Batra kostar massor med pengar. Det var ju Tre års tidsarbetare har de lagt ner. <laughs> Fem tusen timmar nästan. <laughs> jag tycker hon, jag tycker hon, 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 hon borde fan få sitta där på livstid. Hon är så jävla bra. <laughs> ja, men eller hur. <laughs> jag, jag tycker också det. Alltså. Ja, men, och dessutom, hon är ju stockholmare för hon är mycket smartare än Lantis Ja men precis alltså. Ja, en Landis hade fått ge sig ja. för länge sedan men hon är smart city, hon sitter ja Och vet du vad, i Kina alltså, det är rörigt med bankerna. Och 40 banker försvinner. Ja. Och, och... och de här som försvinner tror du det är? Att de har någon form av betydande... Om man säger så att kinesiska staten säger att den ställer krav och så vidare. Och så, man skulle kunna tänka sig det som ett, kanske blir som ett, som ett sanerings... Och, och de som är tvungna att ta emot statligt stöd får lämna ifrån sig aktier och så vidare. Det blir lite dominoeffekt på det här också. Det kan man säga. Tack, det. Ja. Och det som jag finner mest intressant är den totala tystnaden om detta i västern ja. alltså. Mer eller mindre total. Det, ja. det där jag vill de inte gärna att ihåg. Ja. Och Joe Bidens... Ja. Konstigt. Kampanjchefen där, Jan O'Malley, Dillon Det är inte så konstigt att de uttrycker då att de senaste veckorna har sugit det här med debatten. Och det är inte ja. det, det som är konstigt är att jag har läckt. Ja, eller? Nej, det är inte så konstigt det heller med tanke på att Demokraterna vill ha bort Biden nu. Så. Ja. Mm. Och Kristersson han är ju som sagt imponerad av Biden. Ja, och jag läser, engelsmännen var de fick ju ny statsminister, så de var lovade att träffa lite. Ja. Och, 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 och de uttryckte alltså, ja, från anonyma källor, att de var ju bestörda över Bidens röra ja. till Ja, mer eller mindre. Ah, ja. Men barnhandlaren, han är, han är imponerad han. Ja, ja. Mm. Toppen. Jo, men det kan man ju vara faktiskt också. Fine, det är visst. Fast det, går det är inte så bra att det är det. Nej. Mm. Eh, jag, jag är väl också lite imponerad av Biden, det kan jag säga. Ja. Men mer, ja, visst. Men mer på det sättet att maken mm. till en gubbe, alltså. Mm. Han har ju fler människor än Trump har gjort. Det, ja, sån det har han gjort. Alltså. så oh. kommer vi till det här Brics uttalandet från Lavrov, alltså att djupa staten och de amerikanska medierna har länge dolt då sanningen om situationen gällande då president Biden från den ja, offentliga opinionen. Mm. Ja. Och det är ju sant som sagt. Två år som sagt igen alltså. Nu tar han alltså uttrycket djupa staten i sin det, ja. ja, det är inte den lättaste gubben i de här sammanhangen. Nej. Mm. Och Kina och har blivit tidigare. antisemiter. Ja, nu är det fan inte lätt att vara jude, de är över en miljard. Ja. Ja Åh. Oh, Nej men det var, det var det bra gjort av Israel tycker jag. Han ja. Kina får vara antisemitiskt. Det, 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 ja, alltså, det, det är precis så som behövs. Ja. Så får vi se hur länge den här antisemitismen lever kvar i världen. Ja. Mm. Och eh, Douglas MacGregor. Ja. Han är ju lite kritisk kanske till amerikansk utrikespolitik nu liksom. Ja, det är faktiskt. Ja, det Och jag vet inte vad mer... Ja. Det är som vanligt, för Gregor har rätt i sak och han uttrycker sig otroligt bra. Mm. Helt enkelt. Lugn och fin och stabil. Ja. Mm. ja det kommer ju bli eh, speciellt. Ja, det är redan speciellt. Det kommer bli ja. mer speciellt. Ja. Visst är det så? Och Peskov han påstår att Nato återigen visat att alliansen skapades i syfte att konfrontera Ryssland och kommer att behöva svara på det här. Mm. Och Han hävdar att Natos militära infrastruktur rör sig mot våra gränser. Det är ett väldigt allvarligt hot mot nationell säkerhet och av vårt land. Och Vi kommer att behöva vita åtgärder för att hålla tillbaka Nato på ett effektivt sätt, säger han till Interfax. Ja. Ja. Och sen tycker de då att NATO-toppmötet är skam och fiasko. Och... Ja, vad ska det man kan säga? Locka, men, ja. Någonting som var intressant med det det var tredje NATO-mötet i rad dagen innan hände någonting i Ukraina. Så... Ja. Vad var det nu sist? Ja men det var ryssar, Det Ryssland, något barnsjukhus? Ja just det, men det, var, fiskar, det, visade, ja. det visade sig ju vi mer att det här sjukhuset hade blivit beskjutet av västerländska vapen? Ja, fast det där förnekar ju då de som hävdar här. Ah, ja, ja. Men det är ändå lite lustigt. Det så här, det tre ja. NATO-möten i rad, dagen innan så hände någonting som Ryssland får skulden för. Mm. Men det handlar inte om opinion och grejer, och ja. sånt där. det är bara slump hela tiden. Ja. En konstig grej som dyker upp här, det här med Potins favoritprojekt, den historiska arkeologiska parken på annekterade Krimhalvön har förstört världsarv från antika Grekland och uppger BBC. Och, och Vi vet ju vad Bimedia B media är och, och därmed är det BBC. Det är inte bara han, pedogubben där alltså. Nej. Och, och, ja. Och det här är ju lite konstigt för, för Vladimir Putin, han, den historiska arkeologiska parken kommer att invigas inom kort på dess territorium. Och flera historiska museer kommer ligga med utställningar om antiken, kristendomen men även om Krimhalvön och det så kallade Nya Ryssland. Och ett ryskt propagandauttryck som används som en samlingsnamn för de ockuperade områdena och republikerna skriver man här. Då i den här. Och jag vet inte. Helt plötsligt känns det på något vis som att historien ska liksom hållas högt. Mm. Ljuset från verkligheten ska skina över vad som har varit. Ja tack. Så rättvisande som möjligt vill jag ja. ha beskrivningen. Ja. Och den som inte vill det. Är... Mm. Mm. Ja. Mm. Jaha, Drottninggatan podcast det var ju trevlig. Jag, jag, jag har inte lyssnat hela. men... Det var ju bra. Ja, jo det var okej. Okay, det ja. var jävla trevligt att träffa Magnus från L-talk. Vi har ju ja. pratat upp tidigare men det var första gången vi träffades. De. Ja. Det var så bra. Det var, det, var, det var ingen bild tyvärr den här gången. De hade lite strul med, med kameran. Jaha. Men eh, vi får se. Det går ja. nog fler tog där. Ja, det var väldigt trevligt. Faktiskt. Och, och ja, ni sa ju det där att det Ja, i början fattar man ingenting om vad jag säger. Och det, ja, men det, det är ju lite så att, och så måste det vara. Ja, visst. Det kan inte bra. vara att jag skickar bekräftelse på och sen så sitter jag kvar där och skickar nya bekräftelser på det allt alla redan vet. Liksom. Det är inte så det går till det här. När jag är klar Nej, är med en sak så går jag vidare och sen går jag till en ja. sak till och så vidare. Och, och det, jag blir lika obegriplig, förblir liksom lika obegriplig i och med att jag rör mig framåt också. Och jag måste ju göra det. Vi måste ju liksom gå framåt. Ja, ja, alltså det där är ju någonting som folk verkar så... Ja, alltså jag rör också på mig. Ja. Något så in ja. Det helskotta. man Jämna liksom. Det... Och det är precis som du var inne på det så i början där. Fattar ingenting. Nej, men då står man still. Sen börjar man fatta mm. att Man läser lite ord och grejer. och Sen rör man på sig. Mm. Mm. Och i takt med att man rör på sig så kommer andra människor längre ifrån en. Mm. Alla som följer det här känner till det här. De ja. Och gått igenom den här processen. Oj. Och Dick Sundvall mm. är alltså död efter en trafikolycka. Det var, jag ja, måste bara liksom... Frontalkrock med en lastbil till. Jag vet inte. Dick ja. stod också, Vilk stod också i en mm. trafikolycka. Han gjorde det ja. Och trafikolyckor händer och folk dör inom så är det. Mm. Det är inte det. Men oh. Just den här Sundvall har ju ändå skrivit de böcker han har gjort. Oh. Faktiskt ja. Ja. Oh. Det här är konstigt. Ja. Mm. Oh. mycket. Mycket, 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 speciellt får man säga. Ja det är det, ja, det, det som det gör, det blir inte mindre speciellt när du säger att du la in en skärmdump om det där som kommentar. Ja. ja. Och så förvann den. Mm. Någon vill inte göra den här kopplingen. Alltså kopplingen är, mellan och... Dick Sundvall och då Tage Åström och Olle Liljegren och mm. Max Åström kanske. Om man ska säga så här. De har, eh, ja det, det är nog rätt mycket brott de här har lyckats provocera fram som aldrig någonsin hade varit några brott annars. Det kan jag det kan livligt nog... föreställa mig. Mm. Ja. Det är inte omöjligt. Nej, det kan, vet jag att det är så faktiskt. Det är jag helt säker på. Mm. Vi får se vad som kryper fram där under mm. tidens gång. Det är en fråga. Ja, faktiskt alltså när det, här, det här med att sälja vapen. Det ju, har ju varit en paradgren för kriminalunderrättelsetjänster under väldigt, väldigt lång tid alltså. Och det här jävla beslaget där i Växjö alltså, eller Skogarna mm. någonstans alltså. Det, det verkar ju inte heller så där riktigt seriöst där va? Hur äh. var det inte så med något av det Alexandervapnet? Det var redan förstört, det på, var på destruktionen. Så var det nog. Det var ju märkligt. Ja det är ju något mm. Och sen var det ju de här ligorna som var, rånligorna var ju också sådär. Ja Ja, äh, ja det, var i Matt, det var ju Mats, Mats, Mats Rimdal där. där. Där var jobbade ju ja. Alva eh, bevakningsföretaget, var ju officerare mm. på Baserikritskolan Berga där och ja. Och, och, och. Mm. och det var bara, ja <laughs> Rimdahl han jobbade också där. Och, och, och det gjorde hon som sedermera vart eh, flickvän till Tony Olsson. I Alexander, så det. ja. Alltså det var oerhört liten krets alltså. Man det trodde fan det. inte sina ögon när jag såg det alltså. Det här är ju fan helt sinnessjukt alltså. Det är enda möjligheten att det här kan existera. Det är statlig inblandning. Ja, sanktionerat från högre Ja. Oh. Mm. Ja, det där ja. Är konstigt. Jag vet inte vad ska jag ska säga. Men vi lever i ett maffiasystem och maffian har en kärna. Ja, men så ja. Och den har, vad ska vi säga, <laughs> ja. belästa mm. busar som styrs ja. av inte gangsters. <laughs> ja. Mm. Och de behöver inte alltid vara så jävla belästa, de här busarna heller. Det är... Nej. Det behöver de inte vara. nu. Naja, men så Efterhand som tiden går nu och, och, och med den utveckling som vi har haft här nu så kan man väl säga så här, det blir ju liksom... Det, det blir mindre och mindre skarpsinnigt helt enkelt. <laughs> så, så kan det. <laughs> Jag menar det är, på, det är ju på den nivån nu, alltså det är plumpvulgärt på något ja. vis där med när, när Anna Kinberg Batra då får... Lö, det är det jag har pasterat alla skamgränser och anständighetsgränser ja, för länge, länge, länge sedan. Till och med för det jävla landet. Ja. ja, ja. Det, och det enda anledningen till att det fortgår, kan bara vara en enda. Det ska exponeras, det ska skapas optik. Mm, mm. Folk ska verkligen, de tycker redan illa om det är så liksom, men de, de ska fan tycka riktigt, riktigt jävla mm, mm, mm. kastvara om det där. Precis. Ja. Det, det, är, det är ju lite speciellt så. Alltså det, det har aldrig varit så här på det här viset någonsin. Inte, inte ens i närheten, helt enkelt. Nej. Och, och det blir bara mer och mer tydligt. Och, och ja. nu, kan, nu kan man ju liksom I gott fog sitta och säga och liksom att nu kommer ju utrikespolitiken att accelerera här och det ser vi hur den gör då. då. I, i samma andetag. Liksom. Mm. Och, och sen så... så ja, det är ju klart att om de interna, eller både interna och externa underrättelsetjänster eller underrättelsetjänstkollektivet i USA är så gravt inblandat i det här. Jag menar, vad liksom... Och det, de behöver tvätta pengar. Och, och Bankerna kanske inte ville det. Några banker kanske inte ville det. Mm. När underrättelsetjänsterna säger till dem att tvätta pengar, då tvättar de pengarna så alltså har de ingen bank längre. Mm. Så blir det. det går liksom inte att jämföra muskler på det viset. Nej, nej. Mm. Så är det. det är oerhört svårt att bråka med de här och det var då Six days from Sunday som Chuck Schumer mm. ja, ja, ja. Ställer du upp mot det här? Ja och, och Ag Agrell skrek i högan mot liksom. den djupa staten kan ingen vinna. Ja. Ja. Nej, det, det är liksom kärva tider skulle man kunna säga. Och återigen det här med, med då Dick Sundvall och eh, Tage Åström. Mm. Det är två Åström. Det är Max Åström och Tage då, Åström. Och Max Åström är egentligen heter ens... Du, det vet jag faktiskt inte. Och, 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 mm. men, men... Ja, Max Åström. Nej, som kan ju, sa om han... Efter, eftersom Max Åström ändå sålde vapen och... och ja. Gled runt i, i hojsvängar och annat där. Och så var det väl lätt att föreställa sig då på något vis att han... Ja. Han kan ju lika bra ha varit polis. Alltså. Inte, inte helt omöjligt. Nej. Det kan nog vara så, ja. Oh. Ja. Han försökte sälja på mig en jävla massa vapen. Alltså. Jävla idiot. Och det var, han, var, han, var anställd, han var anställd som vakt hos mig också. Oh. Ja det var lite dumt gjort ovan oh, det var det ju. Ja. Jag behöver fan läsa Ja upp men då så du jag tycker vi ger oss. Ja, Okej, okay. vi är lite småfärdiga. Det gör vi. Och, ja. och det blev ju jävligt mycket Donald Trump idag men det lär det bli mer av den här veckan om vi säger som så. Det lär det bli ja. ja. Och Det lär det, som sagt att bli lite ökad geopolitiskt ja. mm. mm. Men samtidigt så är det ju liksom rätt så klart att det kommer komma upp med Hillary, Big Mike och baracken och, och det här då. då. Och, och hans så att säga, och, och avveckling då. Biden. Ja, ja, det alltså kommer vi... ju bli a week to remember, så är det bara. Ja, vi kommer få ett Obama-gate, inget snack det. Det kommer vi få. Ja, men då, så, då får du lycka till med länspumpningen av förpiken. Och ni andra får ha en fantastiskt trevlig måndagskväll så hörs vi senast på onsdag. Då tackar jag kan. och samma. Ja, Okej, okay. <laughs> hej hej.